Hej, jag heter David Lundqvist. Jag jobbar som köksmästare på Grand Hotel Saltsjöbaden. Jag blev årets kock 2018. Svenska produkter för mig är ju väldigt, väldigt viktiga. Det är, för mig så är det mervärdet, speciellt när jag står på jobbet, så är det viktigt att kunna härleda det man har jobbat med tillbaka till vem det kommer ifrån och deras filosofi eller producenten eller leverantören eller vem det nu man har det här samarbetet med. Så att jag vill jättegärna kunna ha en bra relation gentemot både leverantör och producent. Och jag vill jättegärna använda produkter som är så närodlat och närproducerat som möjligt. Till 100% så använder jag enbart svenskt kött och svensk fågel här. Och det är för att jag tycker att det ger ett mervärde till våra gäster. Att man kan berätta varför vi vill göra det och att sen att kvaliteten är en helt annan. Och kunna delge den till gästen sen. Så förstår de varför det kanske kostar lite mer då i slutändan. Och det tycker jag är så överlag att kvaliteten kostar ju såklart. Och det får det göra. Det måste det göra.